Varmt välkommen tillbaka. I den förra videon lärde vi oss alla länder i Sydamerika genom att koppla dem till bilder. Och det gick ju ganska lätt. I den här videon ska vi använda bilderna från förra lektionen för att också lära oss alla huvudstäder. Vi kastar oss in i det på en gång. Man kan säga att det finns tre svårighetsgrader av huvudstäder. Enklast är städer vars namn redan har en konkret betydelse. Hit hör exempelvis franska Guyanas huvudstad, Cayenne. Du har antagligen ätit någonting kryddat med cayennepeppar någon gång. Eller så kanske du känner igen att det finns en sån krydda. Så namnet kan alltså kopplas till någonting konkret, en krydda. Det enda du behöver göra då är att koppla ihop detta med bilden av landet. I vårt fall kan vi tänka oss att fransmannen som kanske börjat äta upp franska Guyanasnigen först kryddar den med lite cayennepeppar. Sedan har vi städer vars namn låter väldigt likt ett ord som du redan känner till. Ta Perus huvudstad, Lima. Det påminner ju väldigt mycket om lim eller att limma. Då behöver vi bara något som kan representera detta, förslagsvis ett limstift som vi kopplar ihop med vår bild av Peru, bergsbestigaren. En extra finess med bilderna är att man lika gärna kan placera ut sin bild precis där staden ligger, så minns man det också utan extra ansträngning. Vi låter därför klätterpär ha sitt limstift i klätterbältet vid svanken. Det kan säkert vara bra ifall han behöver få lite bättre klättergrepp. Och vips, så vet vi var Perus huvudstad Lima ligger. Sen finns det förstås också städer med långa och lite krångliga namn. Och de här är kartans värstingar, men de är också de roligaste att komma ihåg och inte så svåra när man har kommit in i det. En sådan är Asunción, huvudstaden i Paraguay. Asunción betyder visserligen uppstigning på spanska och syftar här på Jungfru Marias himmelsfärd. Det engelska ordet ascension kanske du känner igen, och i så fall kan du bara tänka dig att Paraguay-fostret liksom börjar sväva upp mot himlen. Men om man inte lyckas hitta den kopplingen så är det ändå inga problem. Då kan man istället läsa upp ordet högt för sig själv och försöka krysta fram någon fras som det påminner lite om. Själv tycker jag att Asunción låter lite som en sundzon. Ofta får man liksom säga det på dialekt och ibland blanda svenska och engelska eller andra språk. Men det brukar alltid gå att få till någonting som låter tillräckligt likt för att funka. Och efter några repetitioner kommer Asunción definitivt får dig att tänka på Asunción. Och visst passar det rätt bra att bara tänka sig att fostrets föräldrar säger titta vilken Asunción. Om vi ändå vill skapa en konkret bild kan vi tänka oss att fostret ligger på några morötter, typiskt sund kost. Så har vi placerat staden rätt också. Okej, nu när du har koll på idén bakom går vi lite snabbare fram på de övriga. Vi kan börja med de tre små här uppe. Cayennepepparn ligger ju redan där fint på franska Guyana. Guyana till vänster kom vi fram till hade formen av ett kors. Och huvudstaden där heter Georgetown. Ett sätt att minnas det är att tänka sig djungel George klättra omkring uppe i korset som om det vore ett djungelträd. Surinams huvudstad är Paramaribo. Kanske viftar den sura filuren med para som han försöker betala någon som heter Marie med för att få bo hos henne. Eftersom han är så sur och smaskar så mycket som du kanske minns så är det nog svårt för honom att få flytta in annars. Paramaribo. Venezuelas huvudstad, Caracas, konstaterade vi redan i förra videon, låter som Maracas. Så den får fortsätta hänga där i Venezuela-vännens hår.
Huvudstaden i Colombia heter Bogotá. Bogotá, Bogotá, Bogotá. Om du tänker dig att Colombia-kon har dukat upp en buffé och säger till sina gäster att det är Bogotá, så sitter denna stad strax också. Det är Bogotá, Bogotá, Bogotá. Ecuadors huvudstad är ganska enkel. Den heter Quito, men stavningen får en verkligen att tänka på det engelska ordet quit. Det är lätt att föreställa sig någon som får vatten från vattenslangen på sig och försöker stänga av den, make it quit, genom att vrida på kranhjulet. Om du vill ha med uttalet också, så kan du tänka dig att det är någon från Finland som blir besprutad och säger tack, tack, nu räcker det, fast på finska. Kitos, kitos. Kito, alltså. Inte illa, bara 5 kvar nu. Bolivia är ett av de få länder världen över som kan sägas ha mer än en huvudstad. De har egentligen bara en som är officiell, Sucre, som ligger där. Föreställ dig att Bolivia-bollen växer upp ur en hög med socker istället för jord, så minns du det. Men parlamentet och regeringen håller till i staden La Paz. Så på vissa sätt är den ännu mer huvudstad. Om du vill komma ihåg den också, så kan du tänka dig att du har gömt din kompis pass i krogen. La Paz. Brasiliens huvudstad är inte Rio de Janeiro, som man kanske skulle kunna tro, utan Brasilia. Det är ju ganska lätt att minnas, men för säkerhets skull kan vi spetsa en riktigt bra sill på ett av Brasilien-lejonets morrhår. Bra sill, ja. Uruguays huvudstad, Montevideo, för tankarna till att montera en video. Åtminstone för oss födda under förra millenniet. Vi kan väl montera fast en videoapparat på vårt gamla ur i ett försök att göra den lite mer som en Apple Watch. Buenos Aires betyder bra luft, eller kanske egentligen bra luftar, goda vindar i plural. Buenos som i bueno, alltså bra, och Aires som i air på engelska. Ganska lätt att minnas. Och här kan vi fortsätta storyn från förra lektionen med att tänka oss att den arga killen går till doktorn efter att han har fått kycklingklubban i ögat, och att doktorn säger att den bästa lösningen är att punktera ögat med en nål så att man sedan ska kunna plocka ut kycklingklubban. Vid punkteringen släpps förstås en hel del god luft ut ur ögongloben. Buenos Aires. Och till slut kommer vi till vårt kära chilipepparland i väst. Huvudstaden heter Santiago de Chile. Kanske får Santiago dig att tänka på papegojan Iago i Aladdin. I så fall kan du göra något med det. Själv tycker jag att Santiago de Chile låter väldigt mycket som sant jag åt Chile. Alltså, det är sant jag åt Chile. Santiago de Chile. Santiago de Chile. Och om du vill använda den bilden kan du bara föreställa dig någon, kanske mig, som äter upp Chile. Titta gärna på videon igen och gå sedan in och testa din huvudstadskunskap på Soterras hemsida. Slutligen kan jag bara tillägga att det absolut kraftfullaste sättet att skapa minnen på är att koppla dem till starka upplevelser. Och för att du verkligen ska komma ihåg vad huvudstaden i Chile heter, så tänkte jag som en liten avslutning här koppla ihop detta med just en stark upplevelse. Och jag vill vara tydlig med att det här är ingen minnesteknik som jag rekommenderar, utom i absoluta nödfall. Men nu gör jag det ändå, för din skull. För nu är det helt... sant. Jag går till Chile. Tack för att du tittade. Om du har någon förslag på egna bilder för huvudstäderna får du gärna skriva det i kommentarerna.
På samma sätt, om du har någon krånglig huvudstad som du vill ha tips om att komma ihåg, så kan du också bara skriva här i kommentarsfältet under. Jag hoppas att du gillade videon och att vi ses i nästa lektion. Ugh.